100 meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet. Nummer 1, Teddy Boy Oka, öppnar bra. Utvändigt 2, JS Apollo. Längre ut, nummer 6, Wikileaks. 5, Julius Star. 1, Teddy Boy Oka behåller ledningen. Har på utsidan nummer 5, Julius Star. Ryck på ledaren nummer 9, Viva Lamarck. Som fjärde på innespår nu, nummer 6, Wikileaks. Andra utvändigt för 3, Alvena YouTube. Collini och Berg kör om ledningen där framme in i ledningspositionen. Teddy Boy Oka med Julius Star på utsidan. Vi öppnar första 500 meterna på 1.09,6. Rygg på ledaren nummer 9, Viva Lamarck. Tredje invändigt ser ut att bli då för nummer 5, Julius Star. Som första är sena spår nummer 8, Troll de Azura. Tredje utvändigt för 10, Cosmo Politugull. Fjärde utvändigt där det återfinner vi 11, Nexus Tilly. Ut som tredje gärna spår nummer 10, Cosmopolit Gudugull, som är på väg framåt via tredje spår. Vi har som femte gärna spår nummer 12, Chimps Legacy. Fältet avslutas av nummer 4, Eros River. 1000 meter på 1.13,8 med nummer 1, Teddy Boy Oka i ledningen. Tredje invändigt då för 5, Julius Star, rygg på ledaren 9, Viva Lamarck. Som första gärna spår nummer 10, Cosmopolit Gudugull. Andra utvändigt för 8, Troll de Azura. Som fjärde på innerspår nummer 2, JS Apollo. Tredje utvändigt, Alvena YouTube. Fjärde utvändigt för 11, Nexus Tilly. Femte utvändigt nummer 13, Bolide Debris. Sjätte utvändigt 12, Chimps Legacy. Det bakom nummer 4, Eros River. Vi har som femte på innerspår nummer 6, Wikileaks. I dennes rygg nummer 14, Red Hawk. Där bakom hittar vi duon 15, Otelli och Tilly och 7, Rocky Bore. 1500 meter, 1.15,61 var kvar till mål. På väg framåt via tredje spår och nummer 11, Nexus Tilly. Får med sig framåt nummer 12, Chimps Legacy. Ut som tredje i tredje spår, Björn Goop tillsammans med 15, Otelli och Tilly. 800 meter kvar till mål för 1, Teddy Boy Oka i sällskap med nummer 10, Cosmopolit Gull. Rygg på ledaren nummer 9, Viva Lamarck. Galopp i kön för 4, Eros River. Vidare i tredje spår nummer 11, Nexus Tilly. Fjärde invändigt för 2, JS Apollo. Tredje invändigt 5, Julius Star. Andra utvändigt just nu för nummer 8, Troll de Azura. 2000 meter, 1.15,3. Fredrik Persson lägger press på Lutfi Colgini, Cosmopolit Gull och nummer 1, Teddy Boy Oka. Det är de som har någon längs ledning ner till de övriga. 11, Nexus Tilly galopperar. Då kommer nummer 12, Chimps Legacy från kön. Med det bakom nummer 15, Otelli till 13, Bolide Bry. Galopp för 2, JS Apollo. Grepp i andra spår har vi då för Fredrik Persson med 10, Cosmopolit Gull. Mitt i banan kommer då nummer 12, Chimps Legacy. Galopp är det för 15, Otello till i längst ut, 13, Bolide Bry. 13, Bolide Bry, 12, Chimps Legacy. 12 eller 13, Kristoffer Eriksson, Thomas Malmqvist, 13, Bolide Bry. Diskvalificerade hästar, nummer 4, Eros River, nummer 15, Otello Tilly. Resultat lopp 5.
Här vann nummer 13 Bolid Dubry och Kristoffer Eriksson. För nummer 12 Chims Legacy, Thomas Urberg. Och nummer 10 Cosmopolit Dugull, Fredrik Persson. 13, 12, 10. 13 Bolid Dubry är uppfödd av Antonio de Sosa i Frankrike. Easy KB Uppsala. Äger dessen Thomas Malmqvist, Jägersjö, tränare Kristoffer Eriksson. Satt i sulken. Kristoffer Eriksson vinner KSK-loppet med Thomas Malmqvist Bolid Dubry. Frågetecknet blev utropstecken. Ja, precis. Nej, men nu fick han ju ett bra lopp. De körde hårt första 500-600 meterna. Och sen fick vi ju, ja, vi fick ju rätt bra loppen. Även om vi hade lite otur att vi satt fast och fick backa oss sist. Men jag tyckte väl att det var lite väl tidigt här när Urberg slutade här 700 meter. Börja i Sverige, gick ner till Frankrike. Det är inte så ofta man ser det. Berätta om story. Ja, men Thomas, han satsade på att få franska hästar. Det har han gjort de sista 3-4 åren. Detta är en av de första han köpte där. Och han tränade upp den här och började starta den i Sverige. Och sen skickade han ner dem till Frankrike. Och det har varit rätt så bra resultat tycker jag för de hästarna han hade redan fyra. Drygt 200 000 på sig. Jag fick lite wow-feeling. Ja, det är en väldigt fin häst. Och han är, för att vara fransk häst, så är han väldigt snabb. V75 får inte starta på än, men hur dan är potentialen i honom tycker du? Ja, men jag tycker det är en fin häst. Han, jag gillar han redan i fjol när han startade här i Sverige. Så att, jag tror nu att hans pengar, de han har tävlat om, det är väl i Frankrike han kommer att tjäna. Grattis till det. Tack. Kristoffer Eriksson vinner med Thomas Malmqvist Bolid Dubry i årsdebuten.